Jag är otroligt nöjd. Otroligt nöjd och stolt över hästen och vad han presterade. Och att man också kan hålla nerver och allting i styr. Och att det visar sig. Ja, att det kommer bara att man gör en säsongstopp på precis rätt läge. Det är jag väldigt glad för. Vid Nordiska mästerskapen för islandshästar som avgjordes i Danmark i månadsskiftet juli-augusti tog Kasper Hegart från Skeppargården utanför Jonstorp sitt första seniorguld i ett stort mästerskap. Han vann med hästen Agir i klassen stillpass. En klass där man i högt tempo ska visa upp både galopp, pass och skritt. Han var jämn och stabil och gjorde allting egentligen prickfritt. Varför är den så bra häst? Det är en av världens snabbaste passhästar och ändå, och skulle jag säga, kanske en av dem som har bäst huvud också. Han är inte någon knäpp passhäst, utan han går och kontrollerar i alla lägen, och det är väl hans stora styrka, att han är snabb och vacker och allting och så kontrollerbar. Och det visade sig väldigt tydligt nu på Nordiska i den här grenen. På Skeppargården föder familjen upp islandshästar och Kasper fastnade tidigt för hästsporten. Nu studerar han till veterinär i Köpenhamn och framtiden innehåller troligtvis hästar på ett eller annat vis. Det är fantastiskt att hålla på med djuren. Det är väldigt spännande att utveckla dem och få allt vad man får tillbaka. Det kommer alltid finnas där på en eller annat sätt. Sen om det blir på den här proffsnivån som det är nu eller har varit de sista åren, det är väl en annan. Det är inte helt hundra. Det får man säga.